Så, nytt projekt igen. Nu ska jag göra en styrstam till den här. Det är min egen skoter det här, så att det är därför jag inte har gjort det här, även fast det har varit egentligen sedan jag köpte den för 2 år sedan. Så det är inte så farligt, för att det går ju att köra med ändå. Jag vet inte om det syns så bra, men stammen står lite vinklad sådär. De är så klena originalstammarna i de här Articarna, så tippar man omkull skotern, tar man i styret och så välter man upp den igen. Då bryter man sönder den. Jag vet inte exakt vars det är trasigt, men någonstans. Jag tror det är just den, säkert just ovanför vars lagringen är, så har den väl en liten knäck. En ny sån här kostar ju typ 3-4 tusen om jag inte minns helt fel. Så, och en ny kommer ju inte hålla bättre än den här. Så jag ska bygga en som är lite förstärkt. Sen kanske det är bra att ha någonting som är lite klenare så att man inte bryter sönder resten. Men ingen annan skoter går ju sönder av att man lyfter upp den i styret, så jag tror bara att den där är dåligt designad. Kanske går att se bättre nu. Den faktiskt är krokig, den här. Verkar vara just här som det är en knäck i den. Så den går som en banan så här. Men de verkar ha byggt det här som en del. Den går ju som inte att ta isär. Alltså här nere sitter ju de här svetsade på plats, så den kommer ju inte gå och trä hitåt. Och här uppe är den där svetsad på. Så man måste ju kapa isär det här för att ens kunna ta isär och göra en ny. Fan, blev det så tajt? Nej, den går i. Den ska i.
Jamen. När jag använder den här så kommer ju i alla fall axeln vara olackad. En 10 mm axel, så då kommer det funka bra. Jag har kapat den här till längd. En liten aluminiumbit här emellan för att få den här att sitta rakt. Sen har jag gjort 2 små rörstumpar som är hit. Den ena sitter ju redan där. Det är bara för att man inte ska klämma ihop den här. Och den här som jag har gjort, den ska jag sätta in hit längre in. När jag väl gör, det finns ju fler hål här. Så när jag gör nya sådana här, då kan jag sätta ihop dem så här. Så att det är samma avstånd mellan dem hela vägen när jag svetsar dem så här. Och jag har även slipat bort det. Jag vet inte vad det kallas egentligen. Mill scale på engelska. Jag tror det är typ någon glödskala eller någonting. Det har jag slipat bort. Inte just nödvändigt kanske, men det blir finare. Man tror vi ska sätta den på nu. Den där. Den här blir bra. Där. Jag har kameran på en magnetfot så den inte tippar omkull. Avståndet däremellan och däremellan, det måste ju vara något sådär samma. Nu kan jag såklart inte mäta det på den här. Så jag får ju mäta så långt fram det går, typ där och där. Jag har 63 och här har vi 61. Det är inte så på 100-delen. Det finns ju ändå justermån för att justera grejerna när den är på plats. Jag tror jag ska hämta MIG-svetsen istället. Det är ingen idé att hålla på och tigga allt det här. Det går bara en massa gas i onödan. Ska jag mäta en sista gång att jag är nöjd med det här. Det är bra. Den är inte helt jävla kritisk, men det ser bra ut. Det ser väldigt bra ut. Det enda som är kvar nu är att jag måste få det här styrstoppet just på rätt plats. Och då funderar jag på om jag ska göra någonting som går därifrån upp så bara. Och så lägger jag den mot den nya alltså. Eller om jag bygger på här någonting så jag bara skjuter in där. Nu ska jag göra den här gamla vanliga när man sitter i 2 timmar och funderar på hur man ska göra. Och sen i slutändan när det har gått 2 timmar då gör man så som man först tänkte från början. Jag slutar med 2 plattjärnsbitar bara. En har jag slipat till lite grann så den ska passa bättre. Kommer sitta så. Och sen den här raka sitter jag på baksidan. Sätter jag dem mot så här bara. Och så svetsar jag fast dem.
hur bra som helst. Hur bra som helst. Det här är det jag kommer använda. Den här kommer jag göra själva. Den här lilla insatsen av. Som jag trycker in här och så har jag gängan i den. Jag kommer använda det här för jag vet att det är segt och det håller bra att göra skruvar av. Det har jag provat förut flera gånger. Och den går bra att svetsa i också. Det här är ett plattjärn, 3 mm plattjärn. Kommer jag göra de här. Ja, den här är som själva stammen. Den är ganska så grov. Den är lite för stor utvändigt och lite för liten invändigt nu för vad jag ska ha. Jag tänker inte ha den så här grov i alla fall. Men betydligt mycket grövre än original för jag vill inte behöva göra om det här en gång till på min skoter. Och den här blir väl till styrstoppet tänkte jag. Jag ska göra en 320 lång för det är samma som original. Så jag gör 2 stycken som är 300 istället. Så där, jag har 3 stycken såna här nu. Jag har kollat, de passar i skotern. Så nästa grej jag tänkte göra är det här röret här. 3 stycken sådana. Den här har ju en lättrad yta. Och jag har inget verktyg för att lättra så här rakt. Så jag ska bygga ett så jag kan göra det här. Det här är en gammal stålhållare bara för gängning, men den har gått lite sönder.
Jag glömde i gängmatningen och råkade starta svarven. Eller råkade starta svarven. Jag råkade glömma i gängmatningen. Så den gick sönder lite. Och inte gick det där heller så bra. Jag var lite tjuriga de här att bearbeta. Det är en liten härdad 6 mm axel det här. Det passar perfekt. Så. Och så återanvänder jag den här. Den har ju suttit på den här. Den har ju suttit på den här och hållit fast gängskäret en gång i tiden. Innan den stora incidenten hände. Har vi 6 stycken sådana här. Det är ju 2 stycken såklart per styrstam. Jag har ritat streck här vars jag inte skulle kapa. Så jag kapar bredvid. Men det blev bra i alla fall. Så jag tänker mig att jag har kapat isär den här förresten. Jag ska kolla nu just vars jag ska borra hålet. Stora hålet och de här 3. Och sen ska jag bara hålla mig till samma koordinater. Och så skruvar jag bara ihop dem med varann. Och så slipar jag till så att formen blir tillräckligt bra. Och så är den väl klar efter det. Det här röret är 28,8 och det är vad jag har svarvat de nya till också.
Men eftersom att de här sitter lite på en vinkel funderar jag på, för om jag gör den precis 28 så kommer man inte kunna vinkla dem. Om jag gör den precis 28,8 som de här är. Så jag tror nästan att jag ska gå igenom med en 30 mm hålsåg. Prova på den första. Och om det inte blir bra då får jag ju hitta på något annat. Det verkar bli jättebra med 30 mm hål här. Så jag har gjort alla andra. Så jag har 6 stycken nu och så har jag skruvat ihop dem och ska börja slipa till. Jag har gjort en liten mall på den här sidan med spritpenna som jag typ kommer följa så gott jag kan. Enda jag egentligen borde ha kvar nu, jag måste borra hål för den där saxpinnen som ska igenom gängan här. Och sen måste jag göra de här ringarna också, men det vet jag inte om jag filmar, det är bara en ring. Perfekt. Kunde man klura ut att det där skulle hända. Kanske gör det där den här gången. Jag ska fräsa ett spår här i så att jag kan få den här själva lättrade lilla rörstumpen att sitta rakt och fint sen när jag ska svetsa fast den. Och då ska jag fräsa ett spår så att jag kan justera var den ska sitta. För jag ska ju göra en som är originallängd och sen 2 stycken som är lite kortare. Så då gör jag den justerbar här. Så sitter den här fast här i. Jag har gjort den här. Det är bara en liten axelstump M8 gänga i botten. Och så är det ett hål här med samma diameter som diametern är genom de här. Så tanken är bara att man sätter den ovanpå. Jag har gjort en liten tapp. Då hålls den där. Jag vill inte ha den här vara presspassad hit in för att det blir bara jobbigt att montera den. Och nu är det inte mycket den kan vicka här i, men ändå lite grann. Och jag vill inte ha den att sitta snett, för det är ju ändå själva lagringen som är här nere. Så sitter den här snett så kommer den ju att wobbla lite. Väldigt lite, det spelar egentligen ingen roll säkert. Men jag vill inte ha det så. Så min plan är att jag ska spänna upp allt det här i svarven. Ska hålla den med sjucken, den här axelstumpen. Och så stödjer jag den med dubbdockan här. Så jag som klämmer ihop den så den sitter rakt. Och så ska jag punkta ihop den med tiggsvetsen. Så att det inte stänker någonting på svarven.
Nu tror jag att jag var lite klok här innan jag började svetsa ihop allting. Om man kollar på den original, då är själva styrstoppen, den är en del av den här plåten här som sitter svetsad ner till på röret. Och sen har man bara svetsat den här, för det får som inte plats svets på sidorna här. Så jag tror det jag ska göra med de här är att jag ska slipa till och foga här så jag kan sätta den mot på nya alltså. Så den kan sitta så här. Och så får man plats att lägga en svets ordentligt här i. Och så ska jag göra det först nu, för då kan jag sätta den här i svarven och plana av allt det här. För den här ytan måste ju vara plan. Där kan jag inte ha en svets att sticka upp. Jag tror jag ska göra så och sen får jag svetsa i allt annat. Ska jag ta loss det här härifrån så ska jag svetsa den där ordentligt och maskinera. Jag ville egentligen ha några mjukare backar och inte göra massa fula märken i dem nu, men jag kan inte ta dem jag har i gummi. Jag är väldigt skeptisk till att det skulle ha hållit med bara en svets på ovansidan, för när man kör skidan in i en sten eller någonting och det verkligen trycker till i styrstammen här i stoppen, så kanske den viker upp om man inte har den svetsad i underkanten. Nu börjar jag närma sig här. Nu ska jag stoppa ihop. Får den ens dit nu? Måste få dem att passa hit i, men jag ska punkta ihop allting. Kolla på skoten att det verkar passa. Och sen helsvetsar jag. Jag tror att det passar nu. Och det var inte svårare än så. Så bra. Jag har fått slipa ner lite här. Jag har redan provat de här på skotern och jag har kollat att svetsarna stack upp lite för mycket. Men nu ska det vara bra. Jag provade just att den passar utan några problem. Styrstoppen är den som tar i. Det är inte typ den här som krockar någonstans. Utan det ser bra ut allting. Så vi kör på det här. Min plan med den här nu är att den här får svalna och så ska jag lacka den upp typ hit någonstans. Så att jag får färg här överallt vars den här plasten ska sitta också. Sen får jag svetsa den här som det sista jag gör. Så.
Och ifall någon nu är nyfiken så är det en sån här svets jag kör med en ESAB LDA 200 med ett A10 matarverk på. Jag satte en Europa kopplingsadapter på den och kör ett Kempi GX 253 slangpaket. Vi kör såna här Kempi paket på jobbet. Och det lilla jag svetsade, jag är mekaniker inte svetsare, men det lilla jag har använt, de tyckte att de kändes bra, så då köpte jag en sån hellre än att chansa på att något annat skulle vara nog bra. Och så kör jag 0,8 mm tråd på det här. Så är det med det. Jag har grundat den så här nu. Jag tänkte på att lacka det här svart, för att vars den här sitter går det såklart inte att komma åt och lacka sen, men det som sitter där, det syns ju inte. Och jag har inte tid att hålla på och vänta att det ska torka flera gånger. Jag tror att jag ska ta en trasa och blöta ner och sätta över det här så att man slipper ha det och stänka massa svets dit på. Jaha, då tar vi väl bort den här då. Så. Säkert hade den väl kunnat lossna om man lät det svalna. Jag lyckades såklart sätta den så att styrstaget inte går förbi. Det ska ju, ja, det ska runt på andra sidan. Den passar. Så.
kameran mitt i vägen. Nu får inte jag misslyckas med det här, för då måste jag börja skruva isär magnapullen. Om jag släpper in det här. Varför fan väntade jag med det här? Det är inte en chans. Nu ska den gå in. Jag har inte tagit med den där lilla plastgrejen. Varför tänkte jag att den går i sen? Det är för sent, fan. Det är typ vid midnatt nu, men jag ska köra imorgon så jag måste ju få ihop det. Så, jag vet inte hur mycket av det här som jag kommer använda av det jag filmar när jag stoppar ihop den. För att det är så svårt att få, det ser inte ut som att det syns så mycket i alla fall när man kollar i lilla displayen på kameran. Men den sitter där, den sitter bra. Så jag är nöjd i alla fall. Sen ska jag säkert justera till den, men jag tycker det känns bättre höjden på styret nu än vad det gjorde innan. Och då är jag som referens 1,80. Så det ska bli intressant att prova det här. Jag vet inte om jag visade så nära. Men det här är i alla fall hur det ser ut. Så behöver du, eller känner någon som behöver en sån här, eller 2 stycken, så finns det här i alla fall. Det är bara att höra av sig.